Nu kommer jag få lära mig av Ella hur man gör riktigt gott kaffe när man är ute. Häng med! Nu håller jag på att förbereda för att göra upp eld. Så det här kallas feather sticks eller fjäderstickor. De här är ju väldigt bra att förbereda om man ska göra upp eld med naturens material och tändstål till exempel då. När jag gör upp eld i naturen så använder jag oftast björknäver som ser ut så här. Och ett eldstål och en kniv då. Björknäver är precis som människans hud. Det består av massa olika tunna lager. Och i björknäver finns också björkolja som gör det väldigt lätt antändligt. Och man kan få till en gnista. Så när man ska tända med tändstål så är det väldigt bra att man får någonting som är lätt antändligt och torrt för att den här gnistan ska bli en eld. Så nu har jag tagit en bit näver här och så har jag skrapat av de yttersta lagren av den här huden så att säga. De tunnaste, frasigaste lagren. Man har sina redskap redo. Tändstål, kniv, baksidan. Och sen har vi preppat lite feather sticks. Och de här kan man alltså lägga på. Och så börjar krullet brinna. När väl nävret börjar brinna. Och sen så tänna börjar själva pinnen brinna då. Då vill man ha ett antal sådana feather sticks för att det ska bli en eld. Så att säga. Så preparation is key som man säger på utrikiska. Laddar upp med, vad är det, 10 stycken? 5? Ja, man brukar säga att 5 bra feather sticks gör en eld. Så vi har väl en 6-7 stycken här nu då. För att backa upp. Men nu kör vi tändstål. Vi sätter tändstålet på nävret precis framför den här lilla, eller bakom den här lilla fluffhögen. Och så drar man kniven för att skapa gnista då. Så börjar det brinna där. Och då kan vi lägga på våra små fluffisar. Det är väldigt lätt för de här att börja brinna, men de brinner också ut väldigt snabbt. Så man vill ha en tunn pinne bakom som också tar sig medan den här elden är igång då. Vi ska dra igång vårt kaffe. Vi har ett stycke kaffepanna och där gör vi kallt vatten. Sen ska vi ha i lite kokkaffe. Det är intressant det här med kokkaffe. Det heter ju kokkaffe och de flesta tror att man ska koka det över öppen eld. Men jag menar att det är helt fel. Man får ju nämligen enligt alla konstens regler aldrig koka kaffe. Kokar man upp kaffet, eller vattnet som kaffet ligger i, då försvinner väldigt mycket av smaken och aromen. Därför vill man absolut inte koka kaffet, utan man vill dra upp det till kanske 90-95 grader någonting. För att få ett så aromatiskt och smakrikt kaffe som möjligt kan man säga. Oj, du mäter inte upp, du bara vräker på där. Nej. Halva paketet. Ja, okej. Hur mycket, om man vill mäta då, hur mycket ska man ha till en kopp? Någon sked, det ska bli eller? en kulle så att en liten lämmel kan springa över den utan att drunkna. Okej, en liten ö. Nej, men inte det, så noga då. Det brukar väl stå mått på paket. Men jag brukar, om man har en panna som man brukar använda, så vet man efter ett tag hur mycket kaffe det går i en sån panna. Så har jag till exempel en full sån här panna, då går det ungefär ett 3/3 av ett paket. Hur ska man i skogen utan några som helst termometrar kunna klura ut vad det är för temp på kaffet? Det är frågan. Jag vet inte, 17. De kanske börjar ryka lite där. Ja. Det finns ett sätt. Jag har kommit fram till ett sätt att göra det här på. Så det jag gör är att jag har i kaffet i kallt vatten och sen under tiden när vattnet blir varmt så swirlar jag det här. Jag har myntat några uttryck i samband med det här kaffekokat. Så swirlar jag alltså att
snurra pannan runt så att vattnet börjar gå runt inne i pannan. När det kommer upp i en viss temperatur, kanske 40-50 grader, då börjar man se att det bildas ett skum på toppen. Vi är inte riktigt där än, men alldeles strax kommer vi kunna se det. Och det här skummet på kaffespråk kallas crema. Och creman är lite av det är ett tecken på att du har smak i ditt kaffe. Så till exempel om du beställer en riktigt god espresso så förväntar du dig att det är som en crema på din espresso. Precis på samma sätt finns det en crema på kokkaffe då, om man swirlar fram creman så här under tiden. Nu är den där kräman framme. Precis, så vi swirlar lite så här. Och så ser vi när kaffet stannar av lite grann att det bildas som ett tjockt beige skum, lite så här brunmelerat. Ja, men lite som en espresso-kräma så att säga. Och det är ju den här kräman som man vill följa hela tiden, den här kaffepreparationen. Man får absolut inte bli av med skummet. Det är det som är själva poängen här. Om man råkar gå ifrån, sätta locket på så kokar det upp, då försvinner kräman. Och det man vill göra när man håller på och kokar så här eller okokar kaffet är att man följer krämans utveckling. Hur den ser ut, hur den beter sig. Och i slutändan när kaffet börjar närma sig 90 grader så händer någonting som jag kallar för the dancing foam. Kräman börjar dansa. Den börjar röra sig lite ryckigt i sidled. Och det här är alltså en väldigt liten rörelse som man måste försöka se då i sin panna. Om man får fast blicken på skummet så kan man också ana att det är lite, att det darrar till lite sådär ibland. Något som kan vara lite svårt att se om det är väldigt rökigt och så. Men jag tror att vi ska ta av den här. Jag tycker den dansar lite. Innan. Den liksom rör sig i alla fall som ett täcke. Och så ska den få stå och götta till sig lite grann och sjunka lite mer, så ska vi servera det här om 1 eller 2 minuter. Tror jag att det är redo att hällas upp. Men innan vi häller på i koppen ska man alltid hälla till skogstrollet. Annars får man bad luck i skogen. Oh no. Så, skogstrollet har fått sitt. Tillreder kaffet på det här viset så blir det ett mycket mer milt och aromatiskt kaffe. Man kan ana toner av kanske choklad eller någonting annat i kaffet då. Lite beroende på vad man har för sort. Och så blir det väldigt mycket mindre bittert. Mm. Ja, det smakar ju mycket. Och lite chokladigt som du sa. Mm. Mm. Gud vad gott.